God dag! Dags att prata lite grann om datahantering i WordPress. För hur går det där till med just databasgrejen i WordPress? Vi har ju fått lära oss att WordPress består ju av en drös olika filer och dessutom innehåller den kopplingar till databasen. CMS:er i stort är ju naturligtvis någonting som använder sig av en databas som har all information lagrad just i en databas, men hur går det då till för att prata med databasen, tänkte jag. Så där, nästan alla webbsajter som vi gör idag är ju på något vänster kopplade till en databas. Tiden med HTML-sidor som presenteras är ju, ska inte säga över, men det är inte så jättevanligt att man använder just vanliga HTML-sidor för att presentera information på. Ofta så är det ju någonting som vi vill specificera för en viss användare liksom. Så att du går in på exempelvis apotekets sida och vill titta på vilka recept som du har kvar. Det är ju inte så att man kan ha ett register över jordens alla människor och så får man klicka på sitt namn och där får man sin receptlista. Naturligtvis så gör vi som så att vi har en databas som innehåller alla personer och alla recept och en koppling mellan person och recept. Och när vi sedan använder oss av webben så gör vi en förfrågan där vi säger att användaren är jag och jag vill ha listat, jag vill ha listat ut alla recept som jag använder mig av. Så på det sättet så brukar vi bygga webbsidor idag. Och WordPress är inte annorlunda alls i det här läget. WordPress använder en databas och ungefär allting som syns på webbsidan är någonting som är hämtat ur en databas. När vi gör en post eller en page eller vad det nu må vara så hämtar vi information ur databasen. Det är databasen som lagrar alla texter och alla grejer som vi har. Det är ju databasen som lagrar det här. Så jag tänkte titta lite grann på hur funkar det här med databaser egentligen i WordPress ögon. Så där, om vi kikar på WordPress så innehåller WordPress 11 stycken tabeller. De är kopplade på det här sättet. Jag har till exempel uppe i mitten där har jag WP Post och jag har en koppling till WP Comments och Comments kopplar sig till WP Post, det vill säga posten kan ha Comments. Och sedan så har jag en tabell som heter WP Comment Meta som kopplar sig till WP Comments och så vidare. Så på det här sättet hänger alla tabellerna ihop i WordPress. Vi ser att det är en tabell längst bort till vänster ner till som inte verkar vara kopplad med någon. En tabell utan kompisar, arma tabellen. Den heter WP Options och WP Options är den som helt enkelt lagrar, vad ska man säga, metadata om din sajt. Varje gång du har tryckt på något option i den här WordPress editorn så är det här den här WP Options, det är platsen som vi helt sonika sparar den här informationen i. Så där har vi en lista på alla tabellerna som finns i WordPress. Kan väl ta och titta på dem lite mer på namn här också, vad det är för tabeller som vi har att röra oss med. WP Comment Meta innehåller metadata om nästkommande tabell, det vill säga WP Comments. Jag har en speciell tabell för links, options, post meta, post, terms, terms relationships, terms taxonomy, taxonomy och så vidare. Jag har en tabell som heter WP Users. Hör och häpna, den tabellen innehåller alla users som finns i min WordPress-tabell. Så WP Users är den som innehåller alla användare. Och det är inte bara användaren, grannen och så vidare, utan det är även du som admin på sidan som har sin information lagrad i den där. Alla användare på WordPress som ni vet har ett ID, ett nice name som står på skärmen, en ID och
ja, en bild, vad vet jag. Liksom. Det finns mycket grejer som man kan ha som en user. Och sådana saker ligger lagrade i VP-users och i VP-users metade, de två tabellerna som innehåller alla de där grejerna. Så där, det är de 11 tabellerna som vi har i WordPress. Och de där tabellerna, de kan vi koppla ihop och prata med hjälp av en klass som hanterar just databaser, och den klassen heter VPDB. VPDB är den klassen som vi använder oss av för att hantera databasen. VPQuery och VPDB hänger naturligtvis väldigt tajt ihop. Vi har nu sett att WordPress består av ett visst antal tabeller, och det är helt sant. WordPress består av ett antal tabeller. När du installerar en del plugins så kommer pluginsen, hör och häpna, att skapa egna tabeller. Så de 11 tabellerna som vi tittade på, det är de 11 tabellerna som finns när WordPress är nytt, så att säga. När du installerar en del plugins så kommer det att komma till nya tabeller. Som användare så behöver du inte tänka på det där. Som webbesökare behöver du definitivt inte tänka på det där. Säg att du installerar till exempel ett mastodont-plugin som heter WooCommerce, som ger dig en webbshop klar att använda. WooCommerce är ett av de pluginsen som kommer att skapa jättemycket tabeller extra, inte jättemånga, några stycken liksom, men tabeller är någonting som finns från start, och en del plugins som är av, vad ska man säga, lite mer komplex natur, de kommer att skapa lite fler klasser och lite fler databastabeller. När du använder WordPress så kan du naturligtvis pillra på de här 11 tabellerna som finns. Men bästa sättet att pillra på tabellerna, det är att använda dashboarden i WordPress. Om du känner att du verkligen behöver om du känner att du verkligen behöver, så kan du naturligtvis använda PHP med admin eller något liknande för att hantera de här databaserna. Men se det där som en last resort, för så länge du använder PHP med admin så finns det liksom ingen papperskorg som kan rädda dig. Gör du fel, blir det fel. Tänkte vi skulle ta kika lite grann i alla fall på hur vi kan använda oss av lite förfrågningar. Och framför oss här så skapar jag en field key och en field value som är adress och 123 Elm Street. Sedan så använder jag det här objektet VPDB ungefär som när man gör en vanlig sån här MySQL-anrop, så får man ju en klass tillbaka, och på den här klassen så kan jag använda query. Och det jag gör där är att jag skriver VPDB prepare, och då kan man då tänka sig, vad gör VPDB prepare? Naturligtvis så kan jag, om jag vill, skriva min vanliga insertsats rakt upp och ner om jag vill. Men genom att använda mig av VPDB prepare så har jag fått ett snabbsätt att göra om den här frågan till ett prepared statement. Och det är bra skit, det vet vi. Frågan i sig, insert into, och VPDB custom table heter tabellen, och det jag matar in är ID, field key och field value, och de värden som jag matar in är en %d för en digit, %s för en string och %s för en string. Värdena på riktigt som jag ska mata in är etta, och den kommer att matchas mot ID. Field key kommer att matchas mot %s i mitten, så att säga. Och field value, som är våran 123 Elm Street, kommer att matchas mot den tredje parametern där. Så med hjälp av att skriva på det där sättet så använder jag VPDB för att ställa en fråga. Och frågan jag ställer har jag kört prepare på. Så prepare är en av de bra grejerna som finns i det här VPDB.
tillåter mig som novis att kunna skriva fina, duktiga prepared statements helt enkelt. Det där var ju ett sätt vi kan använda oss av för att hantera WordPress, men det finns ju, som ni säkerligen anar, fler. Låt oss säga att jag har en server, webbkurs eller vad det nu kan vara för server, och jag drar igång phpMyAdmin. Min plan är att manipulera databasen med att skriva SQL-frågor. Jag kan här, jag har en WordPress-sida som jag kallat för sajten, och genom att använda phpMyAdmin så kan jag trycka på SQL-tabben och helt enkelt skriva SQL-frågor rakt i phpMyAdmin. Det är alltid fräckt att köra CLI, som ni vet. En liten recap. Så här ser de ut. De 11 tabellerna i WordPress. Jag har tittat på dem tidigare och här har vi dem uppspaltade igen. Så allting som rör informationen i CMS:et WordPress ligger lagrat i dessa 11 tabeller. Det är de här 11 tabellerna som ger mig all information som kan tänkas finnas på min sajt. Oavsett om det är information om vilket tema jag använder eller en kommentar som min granne skrev på en post för 8 år sedan. Allt ligger lagrat i de här 11 tabellerna. Så av den anledningen så låter det som en klok idé att göra backupper på sin databas då och då. Om sajten går ner kan det vara jättepraktiskt att ha en liten backup på informationen här. Så där, det var en liten överblick i alla fall över de 11 stycken tabellerna som vi har att röra oss med i WordPress. När det är nyinstallerat och fint och blankt. Så där, tack för mig så länge.